Kolla, nu är det blod här. Vad fan är det här? En tidning. Ja, det är papper. Allens offer. Man kan ju inte öppna Gollum-dörren, eller? Mm. Gollum. Gollum. Kolla, tidningen. Pillerna är uppe. Alla är jävlar. Det är någon som pratar igen. I didn't run away. Dad took me. Okej. Okay. Oj. Ah, den har också ändrats. Alla lappar kanske. Det kanske är sant. Nu är dörren öppen till mig. Så det är ju bra. Oh. What the fuck? Okej. Okay. Schmexe. Fast men fan, hänger dockor i taket. De har ingen. Okej, okay, jag har lite svårt att förstå det här. Och en demon bara, åh, vi ska göra det så läskigt. Det ligger ett jävla huvud under stolen också. Vi hänger dockor i taket. Kolla under stolen. Vad dockor? Så knark håller du på med. Har du en tärning i ögat? Ja, det ligger en baby. Vad? Vad? Och nej, what? Han har förlorat sitt ena öga. Alltså, vi bebisar överallt. Det är säkert det här som är Gollum, eller vad är Gollum eller fan heter. Gollum. My precious. Nu händer det grejer. Oh, vi kan laga lite bebis här. Nu är kylskåpet. Så in, va? Och kolla vad som finns i kylskåpet. Ja, det kanske ligger i huvudet. Kolla dörren också. Ja, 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 ja. Ta den grejen. Det är fan en nej, det var en skruvmiss eller något. Jävla vapen. De facto, vad blod det är. Jaha. Gå vänster först. Nej, det går nog säkert inte. Examinai är den här. I love. Ja, den där tecknen. Ja, typ. Mamma. Det är för mörkt. För mitt liv. Jag vågar inte, Adam. Gal. Det går inte. Jag orkar inte, Adam. Adam, du får spela. Du spelar på. Jag hör fotsteg. Dörren öppnades. Ja, nu står den bakom mig. Det är det som är grejen. Alltså, jag vågar inte. Vänd dig om. Alltså, spelet kommer inte fortsätta förrän jag vänder mig om. Vänd dig om. Bullshit. Ja, så vänder jag mig tillbaka och ser någon där. No, what? Jag fattar ingenting, jag hörde fotstegen, dörr öppnades. Okej, okay. Gå hit upp. Det är högra dörren som öppnar, jag lovar. Det ligger en bebis i ugnen. Nu har jag fotsteg igen. Jag hör också dem där. Ja. Det var dörren. Jag orkar inte. Jo, kom igen. Superbarn. Kolla, det är en dick. Ser du? Jag ramlade av. Ja. Jag har lite. Have a nice day. Have a nice day. Jag är friskande. Jag vill bara att tvn ska ha en The Ring-grej, typ. Kan man gå? Kolla, där var en dick. Men den är riktigt stor. Adam, jag tycker att det här börjar bli lite för läskigt för mig. Nej, kör på. Nu ska jag ner här igen. Det är din kanal, Filip. Så öppnar vi det här, så vad har ändrats nu? Bebisen är borta. Okej! Okay. Everything was happening, det gick inte. Det brinner bebisen. Kolla, det hänger folk där i taket. Jag måste höja för att du. Vi måste höra. Ja! Lite grann i alla fall. Nej, jag har sen. Det är du och Karin. Wow, det är typ. Det har så Greta. Det är typ. Det är häxan i ugnen. Jag vågar inte mer. Okej, det var en gubbe som vill också rösta, såg du? Nej. Det är fyllt i tre stycken. No. Ja, jag tycker det här börjar bli för läskigt. Men vi kör! Det är jag, är det inte det? Kolla kylskåpet. Men fan, är jag då? Kylskåpet. Oh. Nice. Ja. Jaha. Jag tror nu händer det grejer. Jag tror att det är Hans och Greta, alltså. Jag menar, han tredje då? Jag vet inte. Jag vill inte, veta, det farsan. Är du där? Jag tyckte du rörde sig där på ringen. Så det är någonting som bubblar i vattnet. Oh my fucking hell.
Det där är inte ens barnet. Är det allt? Nej. Eller vänta, det där var hon du är nu. Hon är mitten, man. Jag tror det. Jag har ingen aning, jag har ingen fan. Jag, det är nog random peeps. Kolla, det, vad hände? Ja, du börjar ringa på skärmen också. Bra. Jag vill inte säga. Vad hänger där? En lampa. Det har varit där hela tiden. Ja, det var säkert. Nu börjar musiken bli intens. Ja, det här spelet sög dick i början, men nu börjar det hända grejer faktiskt. Nu, alltså, varför står det aldrig någon här nere? Säg inte så, då kommer det hända. Ja. What's up nu då? Det kommer att vara helt vanligt. Oh, det är ett annat ställe. Oh, jag hoppas att man skulle bli jävskrämd där. Stories are told again and again, and from their shape we build our understanding of the world. Two children are led into the woods. They are lost for a time, but then are captured by an old witch. A child goes missing in Atlantic Island Park. Lost for a time, before finding his way into the mouth of an old witch. In the oldest version of this story, the mother and the witch were the same person. What? Never wanted to be the witch. But I am, aren't I? Åh, vi kommer bli uppätna. Åh, tänk om man blir det. Tänk om man blir det. Det hade varit så jävla nice. Det blir smakligt gott. Var det de... Vänta. Vilka var det... Jag undrar bara vilka som hängde där. Ja, det får vi aldrig veta. Det kanske var jag och Hans och Greta. Nu händer det någonting. Ja. Okej. Okay. En lönder. Du har inte fått achievement på jättelänge nu. Nej, det har jag faktiskt inte. Det här borde ju inte gå. Katsi. Calum. Calum. Ja. Okej. Vad nu då? Vad händer nu? Calum. Det är så jävla skönt att det inte är jag som spelar just nu. Det går att vänta sig till något sikt alltså. Okay, där är den där jäveln. Hello. Hi mother. Jag går att vänta. Här är borta. What? The penis. Ja, du ska döda. Ja. Det var den stora stummen som var... Så var där vid karusellen som njöt. Och så sanns bakom här. Syr på henne. Åh nej! Bad mother, bad mother. This is fun. What the? She really is a psycho. Det där kan väl lite vara slutet. Det kan inte vara slutet. Och så jämskar. What? Nej. Ja, bra. Det kan inte vara slutet. Lorraine. Lorraine. Don't blame yourself, Lorraine. People lose things all the time. Alltså jag är så förvirrad. Varför hade han en jävla fluga i burken? Jag vet inte. Och det är han ju. Ja, från början. Deep breath and think about the last place you saw your son. Han måste en polis nu eller vad? Vänta, va? Är han polis nu? Fan, jag fattar ingenting. Händer? Jag fattar ingenting. Men det får vi veta snart. Se som jag växer. I always return to Atlantic Island. I always return. Jaha. Nu slutar det säkert. Säg inte att det där var slutet. Nej, det kan inte vara slutet. Då kunde de ju lika gärna slutat efter att hon dör. Här kommer. What? Bad game. Don't do this. Jag fattar ingenting. What? Är det någon
Det är säkert alla i kommentarerna bara, fan, det var ju så här det var. Men jag fattar fan ingenting. Nej, det där var konstigt, det var weird. Okej, hon var psycho, döda sin son. Och sen då? Jag fattar inte, var de hemma hos dem hela tiden eller what? Nej, jag fattar ingenting. Och jag fattar fortfarande inte hur du kunde gå från tal till natt i rulltrappan. Det är det konstigaste. Och sen bara... Så var hon i någon typ förhörsrum eller någonting med den där som var i parken från början. Ja, det var bara att kunde hon inte hitta sonen eller något? Nej. Så... För att hon hade dödat honom. Hade hon ätit han eller honom? Eller om hon bara... Hon kan lika gärna ha fantiserat att hon dödade honom. Ja. Jag fattar inte. Det här var fett weird. Fattar inte ett shit. Vilket jävla konstigt slut. Jag är fan besviken. Vi spelar en gång till. Nej. Var det med den där ekorren eller vad? Ja. Ja. Men fan. Vad var det? Alltså, någon borde göra ett spel om Lisebergskaninen. Åh, jävlar. Ja, det var rätt snyggt ändå. Ja, men det var en ganska fet besvikelse tycker jag. Ja. Det var fett läskigt i början. Och sen så blev det lite läskigt och sen så bara blev det ett antiklimax. De kunde ha byggt upp det fett mycket mer. Eller gjort så jävla mycket efter det. De kunde förklara det bättre. Jag fattar ingenting. Jag är helt lost nu. Jag fattar ingenting. Jag typ söker på YouTube-video. Vad fan menar du med det här spelet? So weird. Men jag tar ju tryckt. Press A. I did. And she met a lot. You pressed A. Kan man ens continue again? Vad händer om vi testar? Kanske är det något lite tidsspel. Det känns inte som att det kan vara slut. Det är jättekonstigt. Ja, det börjar bara från senaste saven. Sämsta nöjesfältet någonsin. Det var typ fyra karuseller eller attraktioner eller vad fan inte. Hon är häxan. Skulle hon ha dött? Ja, de... Eller vad fan var det där med att de åt häxan? Jag har ingen jävla aning var kom det ifrån. Och så händer det inte ens. Jag hade tyckt om hon blev uppäten i slutet. Och sen så kör hon bara en jävla skruvmejsel i sin son. Ja. Det här var ju besvikelsen deluxe. Och så får man se slutet med honom. Jag hatar hennes blick där alltså. Ja. Det var allt för den här gången. Det var en jävla besvikelse till slut alltså. Jag tror fan att den där ekorren eller vad fan det var fångade in den där ungen. Och ledde oss till ungen sen. Ja, nu får vi analysera slutet här igen. Kolla på ögonen. Vad röda de var. Vad är det för jävla bläckfisk mun han har på? Varför har han såhär långt skynke för dicken? Vet du, skynke för dicken nu? Varför har hon en polotröja? Vad fick hon den ifrån? Ja, vad fan kom... Vem fan är han? Vad är det för fin? En jävla dubbelhaka. Eller? En bara. Vad signar du? Han har fett många tänder. Varför vill han döda henne så? Alltså, det måste ju vara... Men hon sa, jag är häxan. Nej, det är jag väl. Det är någon annan jävel där bak. Hon har ju ingen häxkaraktär alls. What is the thing with this? I don't even get it. Alltså, ekorren hämtade dit ungen säkert. Men vad, vem är ekorren? Det har vi inte ens fått reda på. Den stod där och bara tittade. Den är besatt av den där långa snubben. Med dubbelhakan. Direktören. Fast varför? Varför? Jag vet inte, han sjunker ju. Det är bara en konstig, den stod där. Han är ett monster. Han gjorde så att den där animatronen, eller vad man ska säga, tog dit Gollum. Ja, Gollum. Och så kom hon sen, och så tar han över hennes tankar eller någonting, och så... Jag tror det passade sig så. Nu måste vi förstå. People lose things all the time. Hon förlorar sin son. Varför har de lagt till det? Att han tar med sig en burk med fluga i? Och vem är det där? Take a deep breath and think about the last place where you saw your son. Yes, I killed him. On the fucking table. In the fucking basement. Vad fan vill du också? Med en fucking ishacka. Och varför har hon en yxa som halsband? In my heart and mind I always return to Atlanti and... Okej. Och det var det! Jag fattar ju fortfarande ingenting! Det är helt så... Ja, men jag är så arg! Alltså så många frågor! Och den där jävla flugan, vad fan!
Varför har han en fluga i en glasburk? Och varför kommer varför? Varför har de lagt till det i spelet? Jag fattar inte varför. Varför? Varför kommer det en fluga i en burk? Okej, om vi säger så här, han är typ en som förhör henne eller någonting. Ja. Det ser ut så, typ ett polisrum. Han kommer in där med en glasburk och så en fluga i. Varför? Varför gör hon det? Jag fattar inte! Jag vill förstå, jag måste söka på internet för jag fattar ingenting. Ja. Review. The park is a short, scary adventure with a disappointing end. Så, jag tror inte att det finns så mycket att förklara. Was it a dream? Why was the chipmunk guy hiding there? Och flugan. What I was getting towards the end was that she had perhaps gone a bit crazy after her lover died working on the Ferris wheel. Maybe she started to take it out on her son and eventually killed him. Although that still doesn't explain why that chipmunk guy was there. And what the relevance of all the accidents that happened at the park were. Om ni har några egna teorier om vad fan som hände, skriv i kommentarerna. Vi har fan ingen aning. Speciellt om flugan. Skriv era teorier om vad fan flugan gjorde där. Det är det jag vill veta mest. Vad fan gjorde en fluga i en glasburk där? Det är så jävla varför? Konstigt att de la ner energi varför? På att animera det. Att ha den jävla varför ställer han? Han går in i förhörsrummet. Tar med sig en glasburk. Det är en fluga i den. Ställer den på bordet. Ingenting mer med det. Helt casual. Bara sådär. Det andra stället ser ut som en hand. Ta med sig en glasburk med en fluga i. Ställ den på bordet. Så man gör. Ja, nu får vi fan sluta. Hej då alla. Ha det. 10 av 10. Would play again. I wouldn't faktiskt. Det här var sista gången. Game of the year. Game of the year. Coolash. Utan på mig.